liten stad. Plåtskölden de knäpper av strålarnas kaskad. Jordgolven har stampats i det fattigas kvarter. Och drömmen om en framtid är det ingen alls som ser. Kloakråttorna skrämmer mig av attackerna jag får. Jag kväljer mig av stanken i ytan där jag går. Jag mörbältas av synerna som fräter min pupill. Orättvisan kväver mig i tiden som står still. Det värsta är nog barnen som gudarna har glömt. Förtroende till människan har djävulen bedömt. Jag sållar mina tankar för att orka stå emot. Men känslan och min styrka slår inte riktigt rot. Var hittar man en hjälte som drar i trådarna, som skapar lite glädje i plåtskyddsgårdarna? Kläder och en leksak eller närmare utav garn. Var hittar man en ängel som glädjer dessa barn? Vandrar sakta framåt, både vilsen och disträ. Hivsmittade barnen är utnämnda till fä. Barnen med nyckeln var det någon som sa. Vi kallar dem från barnen som ingen alls vill ha. Nu hör jag massa röster och barn med glada skratt. De fattiga och sjuka verkar glädjen hunnit fatt. Hur kan det vara möjligt i denna fattigdom? Jag bearbetar tankarna i hjärnan som är from. Så jag tar mig fram till huset där skratten kom ifrån. Jag öppnar sakta dörren till en glödeta ridån. Där sitter hon på golven som nedfallen från skyn. En ängel har just landat till den sönderfallna byn. Var hittar man en hjälte som drar i trådarna, som skapar lite glädje i plåtskyddsgårdarna? Kläder och en leksak eller nallar utav garn. Var hittar man en ängel som glädjer dessa barn? Jag kände hennes aura så jag nästan slog som kull. Jag vaktade på stället som om jag vore full. Hennes leende var magiskt, hjärtligt och av rang. Och inte någon tvekan om att hon var en farang. Välkommen i stugan var det första ord hon sa. Och väskorna var fyllda med allt som barn vill ha. Där sitter hon i mitten med barnen runt omkring. Och gåvorna är många, ja nästan 1000 till. Jag passerar varsin barnen med leende och skratt. Närmar jag mig ängeln och en obegriplig skatt. Hon orkar hon att bry sig i slummens strikta ram. Jag sätter mig bredvid henne och ger henne en kram. Jag hittar en hjälte som drar i trådarna, som skapar lite glädje i plåtskyddsgårdarna. Kläder och en leksak eller nallar utav garn. Jag hittar